Kan det vara tystare än så här? Det är lördag morgon. Brotte. Den 22 augusti år 2015. Klockan är kring 8:30 på lördag morgon. Det här är Davids land. Här borta har vi Davids familjs stugor där resten av gänget ligger och sover fortfarande. Jag ska gå ner till bryggan här. Ska få några bra bilder när det är så här lugnt. Alltså det är en slags tystnad här som man... Rofyllt, så kan man säga. Det är ett bra ord som passar bra. Här. Fiskar i vattnet. Kul, det går att se fiskarna simma i vattnet.
Duvor där borta. Härligt, nu ska jag gå tillbaka. Ja, på den här stranden var det vi kom igår med den här båten till vänster. Davids familjs båt, och lite senare idag så kommer Janne och Uffe med sin båt vid 10-11-tiden och några till. Jag tror faktiskt att nu är färdigt så för mig. Nu börjar myggen komma. Detta är någon ute med en segelbåt. Klockslut.